Ja, för 32 gången i ordningen så säger vi hej och välkomna till den här veckans avsnitt av ICA-nyheter Insikt, podden som ska ge dig lite bättre koll på allt det som händer i dagligvaruhandeln. Vi sitter återigen på distans och jag säger hej till både Thomas Åhlén och Susanne Berzelius. Välkomna hit. Tackar. Tack så mycket. Hur mår ni i dessa tider av där vi sitter hemma allihop? Vi träffas ju sällan nu för tiden. Ja, det är lite trist tycker jag. Man saknar sina kollegor. Verkligen. Ja, det är trist, men det är friskt. Trist men friskt är ordet. Hörrni, vi ska såklart vända blickarna mot det som har hänt i dagligvaruhandeln den här veckan också. För i fredags inträdde den här nya skatten på plastpåsar. Den har ju varit väldigt kritiserad. Därför valde vi att kolla lite på hur kedjorna plastbantar lite mer generellt också. Och man kan väl slås av hur många ton som det går att spara om man lägger manken till. Man får ju pressmeddelanden här lite hela tiden. Håller du med, Susanne? Ja, men alltså det märks ju att kedjorna anstränger sig. De olika aktörerna anstränger sig verkligen. Man vet att det här är en fråga man profilerar sig på. Alla måste vara med på tåget och plastbanta. Annars så har man antagligen ingen relevans. Och ja, det märks ju att sånt som man kan tycka är lite fjuttigt. Man tar bort ett plastat fönster i champignonpåsen och så blir det oerhörda ton i slutändan när man lägger ihop det. Man kan nästan inte förstå att det kan bli det som lekman. Men det verkar ju funka väldigt, väldigt bra och det är helt nödvändigt. Och det finns säkert massor kvar att göra i takt med att leverantörer är innovativa och kommer på alternativ och nya lösningar och nya alternativ. Så kommer vi att se ännu fler sådana initiativ, tror jag. Men för jag tänkte fråga dig, gör kedjorna tillräckligt eller kan man göra ännu mer, Thomas? Vad tror du? Nej, jag upplever att alla större aktörer gör väldigt mycket inom många olika områden. Du var själv nyss inne på att prata om pressmeddelanden. ICA kom ut med sin hållbarhetsrapport dagen innan själva delårsrapporten med ekonomiska nyckeltal. Och det visar ju att man verkligen vill lyfta fram och visa att man har ett arbete som har kommit långt fram. Normalt brukar man ju lägga in klimatarbetet i delårsrapporten och det får väldigt lite uppmärksamhet. Och nu publicerade man det redan dagen innan med sina olika klimatmål. Och jag upplever att alla ligger väldigt långt fram. Men den här plastskatten då som kommer på påsarna imorgon lär ju dra med sig en hel del reaktioner men också effekter. Man kommer ju förmodligen att spara in ytterligare. Vilka reaktioner kommer du få, tror ni, i konsumentled? Jag tror att väldigt många blir tagna på sängen. Trots att det här är omskrivet så väldigt mycket så är det kanske mest vi som är i branschen som har koll på detta. Jag tror att det blir en chock när man ser att plastkassen kostar 7 kronor eller något liknande. Och också att de små tunna plastpåsarna i frukt- och gröntavdelningen måste man också debitera för hur nu det ska gå till. Men redan så finns ju till exempel alternativ ute. Coop har ju kört ett tag med sina bruna papperspåsar. Och mer sånt lär vi väl se att såna här flergångskassar, flergångspåsar kommer ut. Då skulle jag tro. När det nu trädde i kraft igår, 1 maj. Ja, vi får väl ta och följa upp det här och se vilka reaktioner det har varit i butik. För det lär inte gå helt obemärkt förbi. Nej, det kommer nog att komma en del kundreaktioner. Absolut. Ja. Hörrni, vi ska vända blickarna. För ICA levererade ju siffror för första kvartalet tisdags? Onsdags? Kommer inte riktigt. Onsdags var det. Onsdags. Och vi kan väl konstatera, och det har vi gjort tidigare, att de faktiskt tappar marknad under första kvartalet. Thomas, du pratade ju med Per Strömberg där, vd för ICA-gruppen. Är han bekymrad över läget? Ja, bekymrad vet jag inte om han riktigt var. Jag fick inte riktigt intrycket. Men det är klart att ICA brukar ligga minst i nivå med index varje kvartal, eller bättre. Och det här var ju första gången på väldigt många kvartal som ICA tappade marknadsandelar. Nu är ju Per Strömberg förklaringen att ICA-systemet inte gynnades av den omfattande bunkring som var i mars. Eftersom ICA framförallt, eller ICA-handlarna har små och medelstora butiker. Och bunkrar man åker man normalt till en större butik. Så att det kan ju ses som en rimlig förklaring, men särskilt bekymrad förefaller han inte vara. Och som vi skrev
i veckans nummer av IK-nyheter också, så trodde han att det här är en tillfällig effekt under första kvartalet. Men Susanne, du var ju lite inne på det, för du skrev en kommentar till det här om att förklaringen, ICA har ju det klart största butiksnätet, är förklaringen rimlig eller finns det andra saker som man kan peka på också, tror du? Ja, jag spekulerar lite grann i min analys i tidningen som kom i torsdags, att det handlar väldigt mycket om pris, tror jag. I samband med coronakrisen och den ekonomiska kris som vi ser omkring oss med otroliga många permitteringar och varsel och företag som går i konkurs, så håller Svensson och alla andra väldigt hårt i plånboken. Det är ju en naturlig reaktion. Och jag tror att man ser ju här då att Willys har varit den stora vinnaren under det gångna kvartalet. Och vi kommer se ännu mer fokus på pris, tror jag, framöver. Jag tror att det blir väldigt mycket så att man söker sig till de som är profilerade på priset. Och det är ju Willys, det är Lidl. Vi vet ju ingenting om Lidls försäljning, men vi vet genom GFK-siffror att de har väldig tillströmning av nya kunder. Och jag tror att det här är ett tecken i tiden att man söker sig till de som har en lågprisprofil. Och där kanske ICA har någonting att jobba med. Mm. Ja, om man tittar på ICA så är de ju återigen, får väl säga Thomas, rejält frånsprungna av Axfood och framförallt Willys då. Hur ska man vända det här? Vad tror du? Nej, men lite grann som Susanne är inne på, det är ju det här med att ha ett tydligt lågpriskoncept också. Jag tycker man upplever när man ser ICA Maxis budskap att man verkligen försöker lyfta fram pris mycket mer än tidigare, och via Stammis också olika förmåner, specialpriser som de som är medlemmar i Stammis får. Men absolut, ICA har en del, eller en hel del att göra när det gäller priset. Mm. Vi har inte nämnt särskilt mycket om Bergendahls. Alla andra kedjor har ju nästan varit uppe i den här podden redan. Men Thomas, du tog ett snack med Bergendahls Foods vd Håkan Åkerström här. Tuff start han klev på 1 september. Och jag fick väl egentligen en mardrömstart med första gången någonsin minussiffror. Hur mår egentligen det där bolaget? Ja, man får ju intrycket nu att Bergendahls Food inte mådde särskilt bra när Håkan Åkerström tog över 1 september förra året. Han tvingades ju, som du sa, presentera första röda siffrorna på, eller någonsin. Han tvingades att revidera budgeten för bolaget och för dotterbolaget Citygross då. Så att han har haft uppenbarligen en väldigt tuff start och väldigt mycket att göra. Men nu beskriver han ju att läget är bättre än i höstas förra året. Mm. Men det är väl ganska naturligt när man kommer in som ny vd att man gör omstruktureringar. Man kastar om, man sätter sin egen prägel, och det verkar ju Håkan Åkerström ha gjort. Du som har följt det här bolaget länge, Thomas, skulle du säga att de är på rätt väg? Ja, men jag får bra intryck av Håkan Åkerström. Det förefaller vara en person som verkligen vet vad han gör, och han har byggt ett helt nytt lag nu med 10 stycken personer i sin företagsledning. De har rekryterat Anders Wennerberg som vd för Citygross som bekant, och verkar ha ett starkt team, om man säger, på central nivå. Och Anders är ju han har ju stor erfarenhet från ICA Maxi, från Coop och från Netto, så att jag tror absolut att han kan få fart på Citygross. Mm. Vi vet ju också att Citygross har monterat ner lite av sin e-handel, men Håkan Åkerström är ju en i grunden logistikperson, så vi får väl se om de kan få fart på det där med e-handeln igen. Han tror ju mycket på click and collect, och det är ju det som Citygross-butikerna erbjuder. Men hörni, det och mycket annat får vi lyfta i en annan podd, för nu är det dags att stänga igen det här. Tiden är slut, men ta hand om er och hoppas att ni får en fin hej. Det får vi väl önska våra tittare också. Absolut, trevlig helg. Detsamma, Pontus. Ja. Trevlig helg. Hej.